Gud, så nervøs. Jeg er tydeligvis først i raden her da. Jo, hva heter det? Jeg skulle be at få lese en dikt om min ungdom. Kan ni tenke, jeg har fortfarande kvar den. Efter nesten 60 år så har jeg fortfarande kvar den. Og det kan tykkes merkeligt å ha kvar den. Ni fattar vad jeg pratar om, va? Ha kvar den efter så många år. Men man kan säga, jag har verkligen försökt att bli av med den. Men det har varit stört omöjligt. Och om det beror på mig eller karrarna, det ska jag låta vara osagt. För jag hade ju besökt en sån där handelsresande i Spirella damunderkläder då. Och han kom ända från Stockholm. Hatt och mustasch och lukta malmedel. Och, ja, fint värre. Och jag var i laggården och höll på med korna då. Kussara, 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 kom, kom! Kussara, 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 kom, kom! Och så vet du, då kom han in i laggården och så lyckades han lura på mig en sån där korsett som var lite svår att få igen då. Och vet du vad han gjorde? Då tar han, sätter han en fot i ryggen på mig och börjar dra och slita i alla snörna för att försöka få igen den. Det kändes ju inte klokt då. Och så plötsligt, vet du vad han gör? Då nyper han mig i stjärten. Och så säger han så här, du vill du smaka lite extra godis som jag har med mig från Stockholm? Och tänk, jag blev så in i hoppsan, förbannad. Jag blev så förbannad, jag kände bara hur du svartnade för ögonen. Så jag bara vände mig och klappade till allt vad jag orkade. Och du, han flög rätt ner i dyngrännan. Under alla korna så spenarna smattade han i ansiktet som kastade en jätter. Så där fick han så verkligen en nära mamma-upplevelse. Och den där korsetten, den åt geten upp då. Ja. Sen fick jag se på en annan gubbe som stod i skogsbrynet då. Och han var så vacker. Inte en muskel på kroppen. Och han lät så här då. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Så tänkte jag, hur ska jag få kontakt med dig? Så jag tänkte, jag sjunger. Du, din muskelöseband, har du längtat efter en jungfru kär? Du, din muskelöseband, vill plocka blåsipper och bär? Men han sa, nej, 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 nej. Så jag försökte igen då. Du, din muskelöseband, har du längtat efter en jungfru kär? Du, din muskelöseband, har du längtat efter en jungfru kär? Du, din muskelöseband, har du längtat efter en jungfru kär? Och då sa han, ja, ja, ja. Och så kom han fram där i skogsbrynet. Men vet ni, när han fick syn på mig på nära håll så sa han nej, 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 nej. Så det hade liksom inte lyckats med mig och karrarna. Så jag fick fortsätta då och locka så gott jag kunde för mig själv då. Karrarna, karrarna, kom, kom! Karrarna, karrarna, kom, kom! Nu ska jag be för att läsa dikten som jag skrivit. Jag var en gång en älvdrottning. Jag svävade kring som tingeling. Men tiden gick och blev... Kan man få lite akkompanjement till den, tror jag? Jag var en gång en älvdrottning. Jag svävade kring som tingeling. Men tiden gick och blev till år. Vart tog allt vägen sig? Nu jag vet att ingen älskar en som är som mig. Vem vill ha en älva som är 70? Och vem vill ha en älva som tar slut? När krutet som hon än har kvar har angripits av fukt, då vill de smaka saften från en mycket yngre frukt. När du passerat datumet bäst före, och det skymmer mer och mer för var minut. Sent att börja vakna när ditt trollspö börjar slakna. Vem vill ha en älva som tar slut? Ja, vem vill ha en älva?